Ni orkar en stund till? Bra. Ja, det ska ju inte vara här. Och jag skulle prata om östrogener då. Jag hade titeln Östrogen i livets hormon. En del kanske hickar till och höjer ögonbrynen och säger vadå? Det är de som är farliga. Och det kan vi förstå eftersom det är mycket av inställningen till hormoner och faktiskt också användningen av hormoner. Både i form av p-piller och postmenopausala hormonbehandling som nästan i princip styrs av pressen skulle man vilja säga. Ett exempel. För cirka 10 år sedan så kom det en stor studie från USA som heter Women's Health Initiative. Jättebra studie. Den var lite olyckligt analyserad enligt mitt mått i första publikationen. Det fick en väldig spridning världen över. Det var egentligen inga nya data där. Men det gav rubriker världen över, även i Sverige. Så då såg vi till exempel så här. Den lockades med evig ungdom men fick cancer. Det låter inte så bra. Hormonbehandling under klimakteriet. Från hallelujakör till requiem. Det var läkartidningen. Vad blev konsekvenserna av det här då? Jo, det blev att 75% mindre användning kan vi säga sen 2002. Och det är inget tecken till att det skulle ändras än så länge. Det är ena sidan, det må vara så hänt. Men det mer tragiska är att det faktiskt är många kvinnor i 50-årsåldern eller strax efter som har uttalade klimakteriebesvär, blodvallningar, svettningar, kan inte sova på natten, irritabilitet och så vidare, som inte vågar ta sina hormoner eller vågar prova hormoner. Trots att det är bevisat det mest effektiva och även kan man väl säga det mest naturliga att ta i en sån här situation. Det är till och med så att en del kvinnor som kommer och söker för såna här besvär utav läkare förvägras recept eller förvägras förnyelse av recept. Så det återstår att se när det blir någon vändning. Det här är en annan siffra. I kliniska studier så är det ju randomiserade, kontrollerade studier som är liksom det högsta och mest vetenskapliga värdet kan man säga. Där man lottar till behandling eller placebo. Och det här är inte resultatet av en sån där randomiserad studie. Utan det här är medelvärdesresultatet av 31 randomiserade, kontrollerade studier. Det vill säga enormt stabila data. Och vad säger de här data? Jo, det säger att om man bland kvinnor i åldern 50-60 år, om man lottar kvinnor till hormonbehandling eller till placebo, det vill säga sockerpiller, då har kvinnorna som lottas till hormonbehandling 40% lägre total dödlighet under behandlingstiden. Ja, ni hörde rätt. 40% total dödlighet under behandlingstiden. Behandlingstiderna här var ungefär, det är många studier som ingår, men ungefär 4-6 år. Jag tror det är få andra preparat som kan åstadkomma liknande effekter på en i övrigt frisk population som inte är sjuk. Alltså. Så att det är som sagt mycket som styrs av pressen. Nog om detta. Så här brukar man ibland illustrera vårt liv. Vi föds, växer upp, blir vuxna och sen börjar avtacklingen och slutet så småningom. Om man sysslar med det här området så kan man inte undgå att ibland lite grann också titta på de här förändringarna. Det är alltså relativa östrogennivåer hos kvinnor under livet. Låga i barndomen, ökar då i samband med menarke, höga i samband med menstruationerna och sen falla ner ordentligt i samband med menopaus då mensen slutar. Det andra man ska nämna är att östrogen är absolut nödvändigt för fertiliteten. Både hos kvinnor och hos män. För kvinnor för att klara av ägglossningen och för män för utmognande av spermier. Och för mig är alltså ett ämne eller system som östrogen och östrogensystemet som då är så intimt förknippad med, vad kan man säga, basic mission of life. Att det också är involverat i hela programmet liksom. Det är ganska naturligt. Vi ska också se att i samband med det här fallet så har det relation till många av de stora folksjukdomarna. Så vad händer då vid menopaus?
Ja, vi har de här kända blödningsbesvären, klimakteriebesvär, som jag sa, blödningar, blodvallningar, svettningar, irritabilitet, sömnstörningar och så vidare. Men också effekter på slemhinnor, i ögon, munslemhinnor, i slidan. Och också tunnare hud, osteoporos, arteriosklerosis. Gemensamt för de här är nog östrogenets effekt på bindväv och muskelelement, men framförallt bindvävselementen i kroppen. När östrogenet faller bort får det konsekvenser med tunn hud. Det finns också bindväv i skelettet och som sagt i kärlväggen. Det andra som står här nere med ett litet frågetecken, det är att mitt intryck är nog att även den åldersbetingade, alltså kognitionsförsämringen eller i alla fall reduktionen av typ hjärnvolymer och så vidare, har en relation till östrogensituationen. Och som vi förstår så har ju det stora implikationer. Jag tänkte nämna tre områden av den forskning jag hållit på med. Men inte områden som är direkt i obstetrik och gynekologi. Det hinner vi inte med. Utan områden som är lite mer i periferin och som inkluderar andra specialiteter kan man säga. Och som visar hur östrogener har effekt på många områden. Och det första är alltså handleds- och höftfrakturer. Det låter ju långt ifrån gynekologi, va? Och det är det ju. Det är gott och väl en skelettsjukdom, men vi föreslog nog också att det är delvis kanske en hjärnans sjukdom. I alla fall i mekanismen för det hela. Jag kommer också kommentera ett alternativ princip för att mäta kärlåldrande och hjärt-kärlrisk. Och det är ju lite långt från vårt område också. Men det bara blev så att jag gled in på det. Ni ska få höra varför så småningom. Och sen sist men inte minst så har jag nu senaste åren fått ett mer och mer intryck att de låga endogena nivåerna av hormoner, både hos män och kvinnor, förmodligen deltar och spelar i kroppens försök att motverka den här låggradiga inflammationen och arteriosklerosförloppet. Som för mig är en väldigt fascinerande tanke. Jag började som sagt i epidemiologins värld med frakturepidemiologi, hjärtinfarktepidemiologi i Hans-Olof Adamis grupp, och det var Ingmar Persson som var handledare och Hans-Olof Adami och Sverker Ljunghall bihandledare. Och vi fann substantiella riskreduktioner både för höftfrakturer och hjärtinfarkter. Fick också några artiklar i, eller kommentarer i New York Times. Men det jag mer i framtiden fäste mig vid, det var det som inte kommenterades i New York Times. Och det var att i de här studierna så såg vi att frakturrisken minskade enormt snabbt. Alltså. Redan efter första året så var det en halverad risk. Men också att den kom tillbaks väldigt snabbt, allt eftersom kvinnorna slutade med hormonbehandling. Det andra vi såg, det var att effekten på frakturrisk var faktiskt större hos de som började och var lite yngre, närmare efter menopausen, än de som var äldre. Trots att hos de äldre så ökar benmassan mer med östrogenbehandling än de yngre som har nästan normal skelettmassa. Det fick oss att tro att det inte bara benmassa det handlar om. Va? Mycket har ju varit fokuserat på benmassa i det här området. Generella riskfaktorer för de här frakturerna, det är ju låg benmassa eller osteoporos. Men det är också generellt åldrande eller ålder. Man blir svag, muskelsvag, och det är många faktorer som hänger samman där. Mer specifikt kanske det här tendensen att falla har betydelse för underarmsfrakturer och höftfrakturer. Först ska jag kommentera osteoporos då. Det är ju nästan all fokusering på det här området med frakturer är ju att mäta benmassa och registrera preparat för att öka benmassan, va, i hopp om att minska frakturerna. Och det gör det också. Men om man tittar på alla höftfrakturer så är det faktiskt 50% som inte har osteoporos. Så det är en ganska stor andel. Och en bra bit över 90% av höftfrakturerna är i samband med att man ramlar omkull. Ålder då? Ja, det här är för underarmsfrakturer. Det här är för män. Här är för pojkar. Det är när man klättrar i träd och ramlar ner och får sin fraktur. Sen ligger det ganska lågt och klättrar sig upp lite smått här på slutet. Va? Däremot hos kvinnor ser det ju helt annorlunda ut. Här ser vi att redan kring menopaus, va, sker en dramatisk ökning av underarmsfrakturerna. Som inte alls kan motiveras utan förändringen i benmassa som är ganska modest, va, några procent per år.
Det talar också för att det är andra mekanismer. I den här åldern så är det som sagt underhandsfraktur man får. Och mekanismen är att i den åldern går man ganska snabbt. När man ramlar, ramlar man framåt. Hjärnan hinner reagera, man sträcker ut armarna och man får sin underarmsfraktur, eller radiusfraktur här. Vad gäller höftfrakturer, det är logaritmerad skalor det här med ålder, så ser man för männen är i princip en rak linje så här. Och det innebär att det är en exponentiell ökning av frakturrisken. Hos kvinnor är det ungefär likadant, men här ser vi i åldern kring menopaus, alltså där hormonerna faller dramatiskt som vi såg. Där har vi ett skift i risken så det blir betydligt högre här. Och det är också helt orimligt att det skulle förklaras av benmassa enbart. Höftfrakturer är ju mest vanligt hos äldre. Fallmekanismen där är att man går mycket långsammare. Man har det här låggradiga svajet. Och när man ramlar så ramlar man bakåt och på höften så här. Och den energi som utvecklas då mot höften, den är betydande alltså. Så man kan nog säga att det är få av våra höfter här, av vi som sitter, skulle hålla för en sån typ av fall. Så det är mycket det här fallet och fallmekanismen som avgör frakturen. Och därför som sagt inriktar mig på att titta på andra faktorer, och nämligen balans, börja samarbeta med audiologkliniken och Hans Christian Andersen. Och också sjukgymnastiken med Birgitta Lindmark och Lagerström. Och senare också Eva, jag har glömt efternamnet. Men vi studerade bland annat muskelmassa och vi fann inga större förändringar med muskelstyrkan. Men här på en sån här platta som ser ut som en våg ungefär så kan man mäta balansen. Och som vi alla vet så försämras balansen med ålder. 25-åriga kvinnor, 50-åriga kvinnor, nästan 70-åriga kvinnor. Det är samma 50-åriga kvinnor efter 3 månaders hormonbehandling, efter 6 månaders hormonbehandling. Det är ganska snabb förändring av balansen som då ligger nere på samma nivå som 25-åriga kvinnor. Vi ska väl säga mer den här metoden. Va? Det är olika delar man kan mäta. Nästan 70-åriga kvinnor, då, de här, de har haft hormonbehandling ända sedan menopaus, medeltal 17 år alltså. Men som ni ser ligger de fantastiskt lågt, alltså ungefär som 25-åriga kvinnor med den här metoden. Och skyhögt, eller stor skillnad mot sina ålderslika kontroller. Så att hormoner insatt tidigt efter menopaus verkar kunna snabbt förbättra balansfunktionen, lika som man fortsätter i högt upp åldern, bevara den. Så vår teori är att förutom att påverka benmassan så kanske en större mekanism för hormonbehandlings frakturskyddande effekt är via hjärnan förbättra balansfunktion och därmed minskad frakturrisk. Det skulle då kunna förklara de här annars lite konstiga effekterna vi har sett i epidemiologiska studier. Att risken minskar så snabbt men också kommer tillbaka så snabbt när man har slutat behandling. Också att den är starkare när man börjar i yngre åldrar jämfört med äldre. Va? Också kanske att bisfosfonater som annars används då för att öka benmassan. Där måste man ha väldigt, väldigt stora material alltså för att överhuvudtaget se någon effekt på höftfrakturer. Eller det kan vara så att det är mer enskilt att påverka benmassan och inte på samma sätt har samma effekt på hjärnan och balansen. Och det här var en kommentar eller en överskrift till en ledare i anslutning till en av våra artiklar. Perifera så kallade osteoporotiska frakturer, a brain or a bone disease, och det ligger nog mycket i det. Det är dels det här med osteoporos, normalt skelett, osteoporotiskt skelett, det är klart att det är skörare. Men för den här typen av frakturer, underhandsfrakturer eller radiusfrakturer och höftfrakturer, där är just att man ramlar va, så enormt viktigt. Hur mäta kärlåldrande och hjärtkärlrisk då? Ja, det kan minst sagt förmätet av en gynekolog att ge sig in på de här områdena och inte så riskfritt heller. Kanske, men det blev så och ni ska få se varför. Det här är den klassiska gold standard-metoden att mäta det. Det är på kärlet här på halsen, karotiskärlet. Blodet flyter här uppåt huvudet. Och det enligt klassiska principen mäter man den där sträckan, den där lilla interman och muskellagret här. Och det kallas interma media tjocklek.
Och det här är en kärlek tvärsnitt, det här är där blodet flyter, det här är den här lilla intiman och här är median. Och det är här den initiala förändringen sker, va? I åderförkalkningen, eller snarare åderförfettningen som det är initialt. Va? Så intiman blir tjock. Men, och det är det som fångas i det här klassiska IMT. Men när det utvecklas gravare så får man också enligt mig en minskning av mediatjockleken, alltså muskellagret, förmodligen på grund av en inflammation. Så därför föredrar vi att mäta intima och media separat och använda ratiot istället för det här, för att vi tror att det är intima som ökar och median minskar. Så då förtas lite grann värdet utav den klassiska metoden. Vi har använt en väldigt enkel metod som jag letade upp, som egentligen till för att mäta hudtjocklek, men man kommer åt ytliga kärl. Och då ter sig bilden ungefär så här: i ekorna, här har vi huden, det mörka är underhudsfettet och det mörka här är muskellagret, den här median som sagt. Och här är det inre intiman, det är där blodförfettningen börjar. Och här är blodet. Det var ju gott och väl så, och jag tyckte det var intressant, det var bara det att det gick inte att publicera. Jag tror jag provade 7-8 tidskrifter, men det var ingen som trodde på det här. Så därför började vi ett samarbete med medicin, PIVUS-projektet och professor Lars Lind, och tittade på 70-åringar med och utan hjärt-kärlsjukdom. Och då är det här ett sätt att beskriva hur en metod kan skilja upp de som har och inte har en sjukdom. Och diagonalen beskriver i princip 50-50, då är det ingen vits överhuvudtaget med metoden. Om vi tog den klassiska metoden som mättes på medicin, eller med vår metod lägger ihop intima media som vi inte använder, då får vi strax under 60%, och det är ganska dåligt faktiskt. För en någorlunda screeningmetod så bör den ligga här, alltså täcka ungefär 70-75% av den här hela ytan. Däremot om vi använder då enskilda lager, då får du för intiman och intima media uppåt 85-90, vilket är imponerande bra faktiskt. Det är mot hjärt-kärlsjukdomar totalt. Mot hjärtinfarkt, som kan ses som den mest extrema formen, då ligger det upp på 0,95 faktiskt. Och efter att det här var, då blev det publicerat även de här resultaten på hormonbehandling. Det här är en liten summering av olika grupper av 70-åriga kvinnor här med olika typer av hjärt-kärlsjukdomar eller hormonbehandling. Det här är helt unga kvinnor, medelålder 39 år. Där ser vi första stapeln intima, det här är media och ratiot. Jättetunn intima, innersta lagret, tjock media, muskellagret alltså, och en låg kvot. 70-åriga kvinnor nästan som har haft hormonbehandling sedan menopaus, de ligger väldigt nära det faktiskt. Inte signifikant skilt. Det var det vi fick publicerat så småningom då. Däremot, obehandlade kvinnor i 70 år, tjockare intima och framförallt högre intima media ratio. Hjärt-kärlsjukdomar som grupp ligger ännu värre då. Tjockare intima, tunnare media och framförallt högre intima media ratio. Bland de här hjärt-kärlsjukdomarna har vi stroke, koronarkärlsjukdom och ytterst då hjärtinfarkt som exponenter för den mesta kärlskadan. Va? Och där ser vi att det är framförallt då intima media ratio som skjuter i höjden. Va? Drar vi syftningslinjen för de här första stapeln som motsvarar intima, så ser vi att den kryper upp allt eftersom, om man liksom har graderat det här med gravhetsgrad. Däremot median då, blåa, det har en tendens att minska, va? Förmodligen på grund av inflammation. Medan då intima media ratiot stiger i höjden. Så därför tror vi att i alla fall för vår del att den här metoden har klara fördelar. Och vi fortsätter studier på många olika områden, och vi har också en stor studie tillsammans med medicin, 800 individer som följer framåt. Men det är ju väldigt mycket jobb, förstår ni, och det måste vara alltid någon som gör jobbet, och i det här fallet så är det vår forskningssköterska Marita Larsson som sitter här nere. Sist då, egna östrogener hos äldre, de ligger på väldigt låg nivå, va? Och de konventionella metoderna, de är inte så bra på att mäta nivåer på väldigt låg nivå. Så därför har vi samarbetat med BMC och professor Jonas Bergqvist och ett centrum i Utah för att få massspektrometri. Och då har vi faktiskt analyserat i princip samtliga intermediärer från kolesterol som är utgångs
substansen för tillverkningen utav, av hormoner. Va? Och då ser vi att de 70-åringar som har diagnosen hjärt-kärlsjukdom, de har högre östrogener och lägre utav de här. Va? Hade man bara analyserat några av de här så skulle man kanske missta att det var orsakade hjärt-kärlsjukdom. Genom att vi har samtliga så kan man genom ratsorna här dra sig till misstänka att det kan vara förmodligen en kroppens försök att motverka arteriosklerosis. Det här var hjärt-kärlsjukdom, det är antingen eller. Vi har också studerat sambanden då med de kontinuerliga variablerna, de här kärlvägslagren va, som går större och större, mindre och mindre. Och det stämmer väldigt bra. Vi håller också på nu att titta på sambanden med inflammationsmarkörer som man analyserat på medicin, om tredje pusselbiten faller in. Så att vi tror nog att de högre östrogennivåerna som man ser både hos män och kvinnor, alltså i 70-årsåldern med diagnosen hjärt-kärlsjukdom, att det är en kroppens eget försök att motverka inflammation och arteriosklerosis. Vi fortsätter också med det här eftersom det då verkar vara ett intressant spektrum eller område. Så vi tittar också i studier på så kallad lokal vaginal behandling, men det har systemeffekter, alltså kroppen i övrigt. Om det möjligen har, om en sån långtidsbehandling möjligen kan ha positiva effekter på kärlen. Vi vet inte det ännu, men skulle det vara så, då öppnar sig ett helt nytt fält kan man säga för behandling med väldigt, väldigt små doser och positiva effekter. Så för mig är det nog ganska givet att hormoner och östrogener är involverade i hela livscykeln och i de kroniska sjukdomar som vi får med ökad ålder. Det gäller dock att hormonbehandlingen sker i avvägning alltså med ålder och framförallt kärlstatus, och att dosen avpassas till kärlstatus eller ålder. För att få tänka på typ om det är diabetiker eller inte och så vidare. Och sen det här igen då. Det ger ju inga rubriker där. Att det är 40% reducerad total mortalitet hos de som randomiseras till hormoner jämfört med placebo. Jag tycker att sådana siffror borde utan pressen vara intressant. Jag har försökt, men det är inget intresse. Och det skulle, om det vore intresse för det här, kanske ta bort lite grann av rädslan för de 50-åriga kvinnor eller mer som nu inte vågar ta östrogenhormoner på grund av rädsla och lider av sina svettningar och har ett väldigt dåligt quality of life. Jag tänker. Ja. Ja, tack Tord för ett väldigt tydligt inlägg kan man säga när det gäller betydelsen av östrogen. Är det någon som vi har? Britt vill kommentera. Ja. Om vi hinner om två saker. Dels om cancerrisken. Det är en svår fråga, men den längden av de studier som finns, det är med 3, 4, 5, 6 år. Va? För mig är det nog mest, och ökade cancerrisken på 20-30% kommer ganska tidigt. Och för mig är det då mer en fråga om tidigare upptäckt av redan befintliga cancrar än att man kan säga att det är en initiering av en cancer. För förmodligen tar det betydligt längre tid att starta en cancerprocess, utvecklas och bli kliniskt upptäckt. Det ser man också i de här data från USA då, efter den här, när folk slutade med hormonbehandling. Rapporten kom här i juli 2002. Och redan på senare hälften av 2002 ser man att kurvorna går ner så här. Va? Skulle det ha startat en cancerprocess så finns det ingen anledning att den skulle minska så snabbt. Va? Så även de här sakerna, och det tolkades i pressen då, att se där. Nu ser vi, det är mindre cancer. Men jag skulle tro att även det där kan vara att det då blir mindre upptäckt utav de cancer som finns. Ingen vet, jag vet inte heller. Men intressant blir då att se vad som händer på mycket lång sikt. Ja, varsågod. Vilken åldersgrupp var det där? Det är mellan 50 och 60 års ålder. Det vill säga de åldrar där man vanligtvis blir aktuellt med hormonbehandling.
som i Sverige faktiskt är den enda officiella indikationen för hormonbehandling. Mellan 50 och 60 års ålder. En kort kommentar bara. Jag tror det verkar ju inte som det här med att det sänker mortaliteten 40%. Det verkar inte bita på något sätt. Om det är något som kommer att få effekt så är det eventuellt, men det är inte bevisat än, om hormoner har någon effekt på den här åldersrelaterade kognitionsförsämringen och Alzheimer. Det här är Alzheimer incidens hos kvinnor, hos män. Det här är samma kvinnor, men kvinnor som har haft hormonbehandling 3 år, 6 år och 10 år. Och då är det behandlingar alltså som ligger här borta alltså, vid menopaus. Det där går det i flera studier att det verkar vara en mer förskjuten effekt på det här. Det här är ingen randomiserad studie, men det är ändå ganska pirrande att se den här durationseffekterna. Ju längre man har behandlat, desto mer positivt verkar det. Nu finns det olika effekter här med överlevnad och så vidare som kan påverka det. Men om det blir så att den här effekten, eventuella positiva effekterna av östrogenbehandling på kognition verifieras, då tror jag det blir en allvarlig vändning i intresset för hormoner faktiskt. Mm. Den här minskade mortaliteten i 50-60 års ålder, var det hjärta-kärl då? Ja, till en rätt stor del, men det var all cause alltså. Så det var bröstcancer, koloncancer, hjärtinfarkt, tegelpanna i huvudet, trafikolyckor, vad som helst. Ja. Men en stor del, och det har man sett, det minskar också hjärt-kärlsjukdomarna. Faktiskt i den här studien VHI som gav den här nedgången, i den studien är det en 30% reducerad total mortalitet i åldrarna 50-60. Men det blir inga rubriker. Så att i de som randomiserades till placebo var det 95 som dog. De som randomiserades till hormonbehandling, om jag kommer ihåg rätt, så var det 67 eller 69. Man brukar efterlysa hard facts, och det är ju liksom hard facts. Tack så mycket. Vi har dragit över tiden. Nu har vi 10 minuters paus inför nästa session. Tack så mycket alla presentatörer.